frågar Gassi. Del 2. The Immortal. Dina initiala reaktioner över det spelet? Det har ju fint omslag. Fint omslag. Mm. Har du spelat det? Känner du till det? Nej. Inte alls? Nej. Ja, det är lika bra. Mega Drive-spel, The Immortal. Mm. Jag vet. Jag tror inte att jag... Jag är inte säker. Jag vet hur elakt det här spelet är. Men samtidigt tycker jag det är skitkul. Så att mitt mål är att du ska ha tråkigt och plågas. Ja, jo, men det är inte säkert att det blir så i detta fallet. Men jag vet att det är inga svårt. Jag vet inte, det är så Dark Castle som vi spelade senast. Det nej, sig. Det är inte svårt att slå det i spelet. Det är det inte, nej. Will Harder presents The Immortal. Mm. Det är sån här PC-spel också. Nu vet jag vad det här är. Kom kvällningarna nu. Mm. Wizard Mortimer. Leaps from the candle and starts to speak. Han pratar med mig då, den här. Det är fel. Död nummer ett. Det är fel på det här spelet. Look for possessions. Mm, en ring. Yes, den vill jag ha. Alltså jag har spelat... Don't interfere. Nej, det var du som kom för fan och... Nej! Vad händer? Du får börja slå han. Ja, men jag trycker ju. Slå honom. Jag vet inte hur jag slår. Jag har någon trycka åt något håll också samtidigt. Jajamän. Mm, nu är jag död redan. En gång av många. Alltså jag har faktiskt... Foolish old man. Foolish indeed. Död nummer två. Lite fina animationer sådär när han trillar ihop och dör om och om igen. Jag vill inte slåss med dig. Hugg! men vad? Han förvandlades till någonting annat och dog. Men... Jag vill ta upp fackla. Det kan du inte. Eller ska vi ta en titt i manualen? Mm. Jag vet inte det här med striden, hur det fungerar. Men jag antar att du tycker det är jättekul. Det är faktiskt en bild på utvecklarna i manualen. Det är lite ovanligt. Sånt man såg i gamla peka-klicka-spel, tycker jag. Ja. Där borta någonstans. Ja, nu dog jag igen. Död nummer tre. Får jag gå från början nu? Ja. Yes. You find a ring. Yes. Yes. Jag tar den också. Titta nu. Like a boss. Fast börja lära dig. Fan vad tråkigt det är. Ska jag ge lite hjälp med knapparna? Jag slog ju med två olika knappar. Jag tror egentligen bara att du behöver trycka... Han tog jättemycket! Om du trycker vänster och höger. Jaha, så jag behöver inte trycka på... Jag trycker på andra knappar helt onödigt. Om du bara trycker A. Ingenting. Okej. Okay. Nu är det på du. Om du håller inne C så tror jag att du dodgar. Man ska trycka fram och tillbaka på fram, höger, vänster för att man ska liksom få in en... Och det var precis. Jo, men du störde mig. Jag trycker på knappen. Har hjälpt honom här? I see you have come.
You must rescue Mordamir. Helst inte. Han bara försvann. Bait, spores, battle, map. Support other. Får vi gå på. Det är min energi där uppe. Skriv mig på den här andra. Orsjön. Orken. Gröna. Stop. I forbid you to come any closer. Men jag vill ha pengarna bakom dig. Men jag rörde mig knappt. Men jag får ju inte en chans att komma in med ett slag. Shit, han är rätt stark. Den här gamla gubben, han vet vad han gör. He's dead, look for possession. Ja visst, hyfsat död, det var han ju. Ja, jag vill ha guldet. Ja, det jag vet inte, men jag tycker det är lika hemskt som Dark Castle, fast den där du, är det. Den där högen. Nej. Tryck upp tre gånger snabbt. Jag tryckte upp flera gånger jättesnabbt. Mm. Världens... Ställ dig på den och bara stå där. Trial and error-spel. Jag vet, det är så gött. Nej. Ja, det är så gött. Åh, det jag... fy fan. Det var kanske inte där jag hade förmatt med henne, men det är du. Tycker du det här är snabbt nog? Det kanske skulle vara lite mer rytmiskt eller pausa emellan. Du sa snabbt upp tre gånger, du sa ja, inte... nej. Hur går det för dig? Jo. Säga att det här är inte det roligaste spelet jag någonsin har spelat. To get out of the pit trap, hang for a second, then D-pad up three times to swing forward. Don't fall to your doom. Jo, men det gjorde jag. Det blev så nog, ja. Tre gånger. Nej, fan, jag hade ju rätt. Hugg! Men ducka, se och sidan. Se sidan? Ducka ju inte, han bara hukar sig fram och får mer stryk. Han hör ju hur man går igenom hela första banan ju. Ja, det här vilket mygelt. Kanske är det så att man behöver det för att fatta att det här skadade nej. Spelet. Jag har klart av det. Jag är klart av banan, jag faktiskt har klart av spelet, men jag klart av banan. Mm. Jag tycker det är lite roligt att du inte har klarat. Ja, jag ber om ursäkt. Om du ska utsätta mig för det och så har du inte ens... Nej, jag behöver inte ha spelat mina första banan för att veta att det här är ett suveränt spel för Lenny Plåge Gassi-segmenten. Det är sant. Du ser, du får inte komma närmare. Ja, du gick närmare. Men han gick ju gå närmare mig också. Nej, det var för att du gick närmare. Jag tycker fan att jag gick närmare. Jag gillar den. Klyva på mitten animationen. Sen så att resten av spelet är rent bajs är en annan sak. Fult är det med. Fult som stryk. Och fullt med fällor. Och... Mm, kommer du ihåg hur du ska gå? Du hade inte en karta med pit traps annars. Det är ett mörkt rum. Ja, det ska inte vara mörkt.
Nej. Jag har... Det är sneaky. Lägg märke till att spelet är isometriskt. Horgubbe. Det är en gammal gubbe. Ja, vad fan gör han här då? Du får väl anstränga dig lite för bövelen. Gå inte på skuggorna. Nej, men nu är det väl meningen. Du klarar det precis. Vad är du letar efter? Liv kanske? Ja. Tough shit. Hur glad är du över detta spelet? Inte alls. Varför fick du inte din dörr där nere? Vilken dörr där nere? Men det här är tre gånger. Men det händer, han håller ju på bara och helt besvärlig och gör ingenting. Där var en dörr, ja. Så kommer det vara en jävla fälla här framme. Nej. Där ska ni nog kunna stå på ett litet tag. Ska vi se vad som händer. Nu dör jag på något sätt. Jag trillar upp och dör. Jaha, oj. Det var allt. Alltså jag känner som misär när jag spelar det här spelet. Du har gjort ett bra val. Vad är det här? Vad är det där för något? Ser inte ut som en ljusstråle? Ja, det kanske det gör. Vill du ha något sagt med det? Jag har ingenting. Amuletten ska jag använda. Men vad... Vad fan? Men hurra! Varför kommer den upp där för? Jag ska, där har jag gått förbi alla andra gånger. Pissskit. Kan inte... Den här rytmiska... Jag tror att du kan plundra liken också. Ja, men det brukar han göra här av sig själv. Men nu gör han inte det av sig själv. Han kanske inte har någonting i det liket. Men han har plundrat honom alla andra gånger innan. Ja, men gå dit igen då. Men då kommer det automatiskt efter att jag dödat den. Det är inte första gången heller, men de två andra gångerna emellan. Alla det var någon annan gubbe innan då. Ja, det var som han, ja, ja, men det finns ju inte bara en. Ja, men han är ju där på det stället. När det hamnar i det så måste vi börja ducka undan, sa jag. Oj. Det var en ny i alla fall. Sen har vi den här killen som bara försvinner sen. Han ger mig alltså bara lite information. Som jag inte behöver. I den fruktansvärt bra storyn som det här spelet är. Ja, som du hoppade förbi. Mm. Så jag vet inte om du ska whina eller inte egentligen. Har du plundrat det liket som ligger där? Vilket lik? Den där askan. Jag kan inte plundra. Nej, då har han död där nere. Ja. Nej, men det...
Jaha. Kommer jag här, ja. Tänker inte hålla upp någon amulett. Ska jag vila här? Jag vet inte om man får tillbaka livet eller inte. Inte jag. Vad gör du då? Att han bara vilar? Ja. Du får hints senare i spelet om jag tar fel för mig. Jo, du får tillbaka livet också. Det är trevligt. Men nu vet jag inte alls vad jag ska, eftersom jag... Nu kommer jag bara där jag var för innan. Ja, nu går det nog lite fel ordning där. Jag gör ingenting, jag vill fan inte in där. Du måste in där. Ja, det är jag rädd för. Men dit kom jag... Nu när jag kommer här så kommer jag ju bara komma dit. Jag kommer ju från nyss. Du har ju massa rum att gå igenom fortfarande. Nej. Jo. Det tror jag inte. Jo. Titta, står du still så kommer han inte närmare. Så enkelt det. Jag rör inte mig. Nej, det såg jag. Som en liten så kniv i varmt smör. Ja, det är det bästa med spelet. Dödsanimationerna på filerna. Mina dödsanimationer existerar inte och dör hela tiden. Du får det här livet på dig också tills nästa game over. Mm. Du måste vara hyfsat nöjd med. Fick! Alltså, jag tycker jag gör likadant som jag har gjort de andra. Du ser ju dem på marken här ju. Där ska du inte gå. Nej. Men jag har ju gått rakt över här innan. Jag ska inte gå på dem när de rör sig, menar du? Nej. Jag ska inte gå på dem alls. Nej, men alltså att man... Här nere är det inget. Nej. Förutom möjliga dödsfällor. Mm. Men den här jordhögen är inte till för någonting. Men det hade väl spores? Ja, vadå spores? Ja, det ser väl ut så. Som en hög av jord. Ja, jo. Men med spores så lägger jag ut någonting som dödar mig. Det är helt orimligt det här spelet. Ska vi fortsätta eller du är med nu? Nej, jag kommer inte komma längre då. Det är ett suveränt bra spel. Nej. Det var det här segmentet med Lenny plågar Gassi. Och han är inte glad nu. Mission completed.